Hallå där och välkommen in! Karin heter jag och är friskvård- och stressterapeut och certifierad coach. Och idag så tänkte jag prata om hur man gör en smoothie på 3 stycken ingredienser som är riktigt nyttig och riktigt god. Så att det blir ytterligare ett grönt hälsotips idag. Och ja, vi går väl rakt på sak tycker jag egentligen, va? För det är ju så där att vi håller på med att vi ska göra smoothies och hej och hå, vad ska jag ha i den och vad ska jag inte ha i den. Och så en del de är så där att men jag slänger ner allt jag har och sen så får det bli som det blir. Sådär. Helt okej, okay. Så där har jag också varit. Men jag har en favorit som jag tänkte att jag skulle dela med mig av idag. Och den ser ut så här. Eller ska jag hålla den på det här sättet kanske? Den är väldigt grön. Och det är faktiskt inte alls svårt. Det är 3 stycken ingredienser som är väldigt nyttiga. Och väldigt även mättande och lugnande för kroppen. För det är någonting som jag har känt att när jag har gjort smoothies så har jag inte riktigt alltid lyckats bli mätt på det. Utan jag har bara tänkt att det har bara rinnat igenom kroppen i princip. Så där så jaha, nej nu var det, behöver jag äta någonting annat. Så att jag har hittat den här kombinationen som jag tycker är väldigt bra för min kropp. I alla fall. Och det är 2 bananer. Och sen så ungefär 2 stycken deciliter fryst mango. Och sen en tesked spirulina. Därav det gröna, helt enkelt. Och varför just spirulina då? Ja, men om du är ny på kanalen så kanske du inte vet det, men har du sett några videor med mig så vet du att jag gärna förespråkar Anthony William och Medical Mediums kunskaper. Och i mitt fall så har jag försökt integrera så mycket av hans råd som möjligt i min läkningsprocess. Varav spirulina och kanske också främst ifrån märket Vimergy som han rekommenderar är det som jag använde. Jag använde även Barley Grass Juice Powder som är en väldigt effektiv ingrediens till just när man ska detoxa. Men i det här fallet så är det faktiskt bara 3 ingredienser. Och jag tycker att den här är supergod. Den är mild, den är mättande. Jag har inte hällt i precis hela smoothien i det här glaset. Det blev faktiskt 2 glas. Jag bara säger det så att det inte ska vara missvisande. Men jag valde att göra det 2 glas för jag ville ha 2 mellanmål. Så att det är väldigt enkelt och gott. Bra som frukost eller mellanmål. Och framförallt då som sagt om man kanske har... Jag vet inte riktigt hur mycket kunskap du har om Ayurveda och den biten. Jag tänkte jag skulle prata om det i en annan video. Men i mitt fall så tillhör jag Pitta och Vata duscharna. Vilket är vilken energi och vilket element man drivs av. Det vill säga att Pitta är väldigt mycket eld. Vata är mycket luft. Kapha finns också och det är då mer jord. När man är mer driven av eldelementet så kan det vara bra att balansera upp med lugnande typer av mat och drycker. Därför att är det så att man till exempel det som är eldigt i kosten, ja, säg starka kryddor eller sånt som är väldigt detoxande som kan vara att man... Ja, det finns många olika varianter på det. Så kan det vara så att man stressar kroppen. Vilket är lite jobbigt när man har en bakgrund med utmattning kanske. Som jag har haft. Så att för mig så är den här smoothien väldigt bra. Därför den är väldigt lugnande. Den är snäll för matsmältningssystemet. Den tillför väldigt mycket näring. Och har man då till exempel problem med sköldkörteln eller... hormonella obalanser så är mango väldigt bra för just den typen av symptom. Det är väldigt balanserande och det tillför bra ämnen för just sköldkörtelproblem. Så det är ett hett tips från coachen idag, det vill säga en smoothie på banan, fryst mango eller vanlig mango.
och spirulina. Spirulina innehåller järn och det är då ifrån en spirulina algen då som man får som man gör det här pudret på. Jag har faktiskt en länk i beskrivningen om det är så att du är sugen på att kolla på just den här det här märket Vimergy som är rekommenderat ifrån Anthony specifikt av den anledningen att det är väldigt rent, en väldigt ren produkt. Han säger liksom så fort det händer någonting med produkterna så att jag inte kan rekommendera dem, då åker de. Just nu är det Vimergy som kan producera bäst material enligt han för att få den renaste produkten utan massa tillsatser och sådana saker. Så att kroppen får så mycket näring som möjligt. Länken nedan är till Glimia som är ett svenskt företag som har massor med bra grejer och de säljer också Vimergy-märket och spirulinapulvret. Så ta jättegärna en titt där om du inte har, om du inte känner till dem, oavsett om det är så att du är sugen på det här, just det här eller inte, så gå jättegärna in och kolla på länken så det kan, du kanske hittar någonting annat som du känner att du kan tillföra eller överhuvudtaget bara få lite inspiration, sådär, som är trevligt. Jag hoppas att du tyckte att det var kul. Det var ett snabbt tips från coachen denna dag. Jag hoppas att vi ses imorgon eller någon annan dag igen. Hej så länge!